Australiens premiärminister Bob Hawke och hans arbetarparti Labour kommer att behålla sin majoritet i representanthuset i parlamentet, men den väntade jordskredssegern uteblev i dagens val. Bob Hawke har fått 49% av väljarnas stöd, vilket faktiskt är en minskning med en procentenhet. De två oppositionspartierna får 41% tillsammans. Premiärminister Hawke utlyste nyvalet för att stärka Labours ställning. Jordaniens kung Hussein besöker från idag Egypten på ett tredagars besök. Han fick ett hjärtligt välkomnande av presidenten Mubarak när han anlände till huvudstaden Kairo. Kung Hussein bröt de diplomatiska förbindelserna med Egypten 1979 i protest mot Egyptens fredsfördrag med Israel, men förbindelserna återupprättades i oktober i år. Kung Hussein väntas nu söka stöd hos Egypten för förslaget att bilda en palestinsk stat på Västbanken i Gaza i samarbete med Jordanien. Två strejkande gruvarbetare häktades idag i Wales som misstänkta för mord på en taxichaufför i södra Wales igår. Taxichauffören som körde strejkbrytare krossades av ett betongblock som kastades ner över hans bil från en bro. Mordet har väckt stort uppseende i Storbritannien och fördömts av både premiärminister Thatcher och Labourledaren Neil Kinnock. Även gruvarbetarnas egen ordförande, den omstridde Arthur Scargill, fördömer våldet och gjorde det när han talade vid ett Labour-möte. The National Union of Mine Workers disassociates itself from any acts of this kind which occur anywhere away from the mine. Våldet och oroligheterna på Sri Lanka trappades idag upp när en av de tamilska gerillagrupperna i morse anföll två fångläger och dödade 148 människor. 65 gerillamän dödades av militären efter attentatet och ytterligare 10 personer dog när militär anföll 19 båtar som försökte nå Sri Lanka från det indiska fastlandet. Regeringen på ön befarar att tamilska rebeller utbildas i södra Indien för att därifrån invadera Sri Lanka nästa månad. Tamilska gerillarörelser kämpar sedan 7 år tillbaka för en självständig stat för den tamilska minoriteten i norra och östra Sri Lanka. Näringslivets kostnader för representation uppgår till 1,5 miljard kronor om året. Det skriver tidningen Dagens Industri som kartlagt krogätandet i Sverige. Enligt tidningen så uppgår företagens representationskonton i genomsnitt till en dryg promille av omsättningen. Även de statliga myndigheterna representerar naturligtvis, men enligt Dagens Industri får det nöja sig med 39 miljoner. Alltså i stort sett bara en 40-del av vad näringslivet gör av med. Fast då är förstås inte inräknat de statliga affärsverken, till exempel Televerket, Vattenfall och Posten. Lördagens sport ska redovisas av Jan Lorentzon. Vi börjar med tennis. Fyra svenskar är klara för fjärde omgången, det vill säga omgången före kvartsfinal i de öppna australiska mästerskapen i Melbourne. Och de fyra är Joakim Nyström, Stefan Simonsson, Stefan Edberg och Mats Wilander. Wilander närmast kameran spelade okoncentrerat och hade i tredje omgången vissa besvär mot Dale Houston, Australien. Och det kan man ju faktiskt se av de här bilderna. Australiensaren spelar mycket bra. Mats vann första set 6-3, förlorade andra 2-6. Mats vann så den tredje efter 9-7 i tiebreak och så lätt det fjärde med 6-1. Det är några väldigt fina bollar vi får se här. Från tennis till alpint. Imorgon startar herrarnas alpina världscup med slalom i italienska Sestriere. Direkt i TV2 klockan 10.25 och 13.25. Damernas världscup startade idag med slalom i italienska Courmayeur. Och segrade gjorde 24-åriga fransyskan Perrine Pellet från Grenoble. Det snöade och var mycket dålig sikt. Fotboll, före detta Djurgården och Hammarby-spelaren Hasse Holmqvist gjorde igår sitt sjunde mål som proffs i västtyska Bundesliga då hans Fortuna Düsseldorf bortaslog
Borussia Mönchengladbach med 2-0. Hans Holmqvist i rött, det är han som har bollen, spelar bakåt. Får tillbaka bollen, avancerar inåt. Och slår till med vänstern. Vilket härligt mål av Hans Holmqvist efter 10 minuters spel betyder 1-0 till Fortuna. Borussia är trea i Bundesliga, Hasse Holmqvists lag 12, och det var Borussias första hemmaförlust på 29 matcher. 2-0 kom i andra halvlek, också på långskott. Målskytt är Libron och lagkaptenen i Fortuna Düsseldorf, Gert Zede. Också ett härligt mål. Och från västtysk fotboll ger vi oss till engelsk fotboll och tipset. En rad med 13 rätt. Etta, etta, etta. Kryss, kryss, tvåa. Etta, etta, tvåa. Tvåa, etta, tvåa och ett kryss. V65 med nytt omsättningsrekord för övrigt. Drygt 28,5 miljoner kronor. Rätt rad. 7, 3, 11, 6, 5, 7. Strykningar i tredje avdelningen nummer 1, i fjärde nummer 11 och i femte nummer 1. 6 rätt ger 979 kronor, 5 rätt 36 kronor. Och lottoraden 6, 9, 11, 22, 26, 30, 31 och tilläggsnumren är 23 och 24. SMHIs väderprognos för imorgon säger att Götaland och Svealand får uppehåll och något lättande molntäcke, 2-5 plusgrader. I Norrland blir det mest mulet och senare på dagen något regn eller snö i de västra Lapplandsfjällen. I allmänhet några plusgrader, lokalt dock fortfarande minusgrader. Och hela landet får vind omkring syd, frisk vid Östersjökusten och i fjällen. I övermorgon så fortsätter det milda och fuktiga vädret i södra och mellersta Sverige, medan det blir omkring halvklart och något kallare i nordligaste Sverige. Vi ska avsluta denna julmånaden decembers första aktuellt sändning med några bilder från en demonstration idag i Milano. Demonstrationen var en protest mot en ny lag som gör det olagligt för ungdomar att kyssas offentligt. Och hur protesterar man ett sånt påfund bäst? Jo, genom att ordna ett riktigt präktigt kiss-in på ett lagom stort torg.